Jag hälsar just dig välkommen till kkan.se. Ja, nu är det dags att ta farväl för den här gången av Stefan Bengtsén och önska honom lycka till i Brynäs. Ja, kära tittare och lyssnare, kkan här tillbaka. Och jag står här med vår före detta snart sportchef Stefan Bengtsén. Ja, Stefan, det har ju varit en intensiv period i Karlskrona. Du har lyft upp oss ifrån de nedre regionerna till att vara topplag i fjol. Hur beskriver du den här resan du har haft i Karlskrona? Spännande och intressant och utmanande var det när jag kom. Och sen har det ju tagit fart som jag inte trodde det skulle göra. Rent generellt kan jag tycka att det var ett fantastiskt år. Min plan var väl att vara något år till. Men nu kom det saker och ting emellan och det är sånt som man inte kan tacka nej till. Det är en dröm som går i uppfyllelse och får chans att hamna i SHL. Så är det. Känner du att du har skapat kontakter här i Karlskrona som du kommer ha med dig under hela din karriär framåt? Absolut, jättemycket. Både på det personliga planet och med runt föreningen och så här, så tror jag. Och jag tror också att det kommer att vara till gang för Karlskrona. Att man har varit med, man är på spelplanen på ett annat sätt tycker jag mot för något år sedan. Man är med där uppe, man är respekterad som hockeyförening på ett helt annat sätt. Och det hoppas jag och tror att man ska fortsätta att arbeta och vara. Det är viktigt. Men relationerna kommer ju alltid att finnas. Så det är klart att jag har ett gott öga till KK och kommer alltid att ha. Sen är det ju att du har ju verkligen fått den här gula statusen av oss. När i Karlskrona. Ja. Det vet jag om ju. Och när du har sagt något, då har folk lyssnat. Och du måste ha känt det här stödet någonstans i ryggen. Ja, men det har jag. Jag har ju med respekt alltid fått mycket ryggdunk och sådär. Och får man cred för det man gör så är det klart att det värmer ju väldigt. Så därför var det ganska, eller på ren svenska, jävligt svårt tycker jag när jag fick förfrågan här. Och att, för jag var beredd att göra ett eller två år till. Och så jag hade väldiga bryt som jag uttrycker mig ett tag. Men det är klart att när, som sagt, när det kallar från högre högsta ligan, det var ingen snack om att jag ska ta det här och när jag fick chansen. Men det var, jag hade bryderier, det, så är det. För det har vuxit sig starkt med KK. Stefan, du har ju nästan hunnit sätta den här truppen fullt ut, fatta sig en back. Om jag förstått saken rätt så ska den backen sättas i augusti och det blir väl att de som är kvar då, va? Ja, men jag är ju anställd till sista juli i KK. Nu tar jag semester här under juli månad så jag kommer fortfarande att leva med den där spelaren och eventuellt sätta den under juli månad. Pelle och jag har daglig kontakt och tittar på spelare så det kan bli nästa vecka och det kan bli första veckan i augusti. Men jag på ett eller annat sätt kommer att vara med och bidra till att få till det där i alla fall. Det är jag och Pelle egentligen som jobbar med det just nu. Är du redan inne i Brynäs organisation också? Egentligen inte mer än att jag har varit där och besökt och sådär. Jag är inte anställd i Brynäs förrän 1 augusti. Men jag har ju varit där och hälsat på personalen och på spelarna och allt det här. Så hjärnan är väl halvvägs där. Ja, det jag menar. Jag vet att du är en människa som brinner för det du ska göra. Precis, så är det ju. Det, jag borde ju. Jag ska inte säga något annat för så funkar det. Ja. Stefan, nu ska du börja på en hemlighet. Okej. Än sen jag var en tvärhand hög. Okej. Så har mitt lag i högsta serien alltid varit Brynäs IF. Okay. Sedan Lillposten, Lars-Johan Gevelvinden och Nilsson och Tor Lundström, Stig Salming och Stigge Stigge och så vidare. Många legender. Ja, Östling. Mm. Nu ska ju du dit. Mm. Så därför tänkte jag att du ska få någonting av mig som numera passar dig bättre än mig. Och det gäller både framsidan och baksidan. Nu får jag... För du är ju one and only. Nu får jag rysningar. Ja. Mm. Ja, vad säger jag? Häftigt. Stort tack. Oj, vi är rörd. Ja. Om man tar på sig den här. Jag tror det. Från KK till Brynäs. Ja, precis va? Ja. Och one and only på ryggen är ju något som passar dig om något. Ja, återigen stort tack. Ja. Och tack till alla där ute som har backat mig. Kanon. Tack så mycket.